Hejsan, jag heter Kristoffer Krämer och idag ska vi prata lite om jordgloben och världskartan. Förr i tiden, för länge sedan, så trodde man att jorden var platt. Det är kanske inte så konstigt egentligen, för att enda sättet för människor att förstå att jorden är rund är ju att röra sig så pass högt upp i luften så att man kan se jordens krökning. Och det gör man ju inte annat än med flygplan och raketer och så. Så att det var kanske inte så konstigt att folk förr i tiden trodde att jorden var platt. Idag vet vi bättre. Idag vet vi att jorden är rund. Rund som den här apelsinen. Eller åtminstone klotformad med lite tillplattade poler på toppen och på botten. Idag kan vi också bevisa utan problem att det faktiskt är så här. Genom att ta en raket och åka upp i rymden så kan vi faktiskt kretsa kring den runda jorden och se att den är ett runt klot med lite tillplattade poler. Vill vi titta på detta så finns det massa jättebra moderna hjälpmedel, till exempel Google Earth, som tillåter oss att zooma från yttre rymden och hela vägen ner till marknivå, och där kan vi se hur världen ser ut på riktigt. Men det är inte alltid vi har tillgång till den sortens hjälpmedel, och vi människor har alla tider velat samla kunskapen i skriftlig form. Så vi trycker saker och ting. Vi har tagit jordens runda form och så har vi tryckt den i huvudsak i två former. Dels på kartor som vi har satt upp i klassrummet. Eller så har vi tryckt det på fyrkantiga sidor och samlat dem i kartböcker som vi har haft staplade i klassrummet så att alla elever har kunnat titta på dem. Så då borde det följaktligen inte vara några som helst problem att ta jordglobens form, den runda tredimensionella formen, och sen helt enkelt plocka av den och sen stoppa ner den i en tvådimensionell fyrkantig form. För det är ju så vi alltid har gjort. Då borde vi också kunna göra samma sak. Låt oss testa det. Okej, då kör vi. Det här gick inte alls så bra. Jag måste ha skalat apelsinen på något felaktigt sätt. Jag tar en ny apelsin och gör om experimentet en gång till. Okej, nummer två. Den här gången ska jag skala bättre. Bättre skal, fyrkantigare karta. Mer noggrann. Inga misstag. Perfekt. En bit. Allting. Perfekt. Fyck. Okej. Inte perfekt fyrkant. Nu har vi gjort experimentet två gånger och det fungerar ju verkligen inte överhuvudtaget. Det torde vara uppenbart nu att det inte går att ta en rund tredimensionell form och göra om den till en platt fyrkantig form. Det går bara inte. Men samtidigt så är ju alla kartor vi tittar på i princip, de vi hittar på internet, de som vi hittar i kartböcker eller de som sitter i klassrummet, de är ju fyrkantiga. Så hur har det gått till? Hur kommer det sig att de har tagit den runda formen och gjort den snygg och perfekt fyrkantig? Här finns lite av ett mysterium. Och det är en fråga som jag vill att ni ska fundera på och ni ska ta reda på svaret på. Hur har de gjort för att få den runda tredimensionella formen till att bli en snygg, perfekt, tvådimensionell fyrkant? Fundera på det. I början av videon sa jag, för enkelhetens skull, att det enda sättet att förstå att jorden var rund var att med hjälp av flygplan och raketer åka upp och se jordens krökning. Men det är ju inte riktigt sant. Redan i antiken så kunde människorna räkna ut att jorden måste vara rund. Till exempel gjorde de följande observation. När ett skepp kom resande över havet så såg man från land först toppen av masten och sen gradvis allt mer av masten och sen hela skeppet. Och med hjälp av det här så kunde de dra en slutsats att det måste bero på någonting. Vidare kunde de sen med hjälp av mätningar och matematiska beräkningar ta reda på att detta måste bero på att jorden är rund. Så vi ska aldrig underskatta det mänskliga förnuftet och den vetenskapliga metoden för att ta reda på saker och ting, till och med sånt som är dolt för det blotta ögat.